Hej på er och välkomna till en ny video. Alltså är det typ första gången på, jag vet inte hur länge, som det faktiskt är städat i lägenheten när jag vloggar. Mitt nyårslöfte med att jag ska plocka ordning och hålla det städat går inte jättebra. Men idag är det i alla fall söndag. Och ni ska få hänga med idag, för nu måste jag verkligen packa inför att jag ska åka. Nu vet jag alltså exakt vart vi ska, för det visste jag inte innan. Det enda jag visste var någonstans Spanien. Men nu vet jag att vi ska till Palma de Mallorca. Eller hur man uttalar det. Och alltså jag är så taggad, men jag är så otroligt nervös. Och de här senaste dagarna, alltså ni kan inte ana hur mycket ångest jag har haft. Alltså jag har precis mått piss. För att alltså det är det här, jag är ju en övertänkare. Och jag ska ju åka själv upp till Stockholm. Och sen kommer jag ha en hel dag där för att det inte fanns något flyg. Så jag kommer sova över på flygplatsen. Och det är alltså massa utdraget. Och då blir det så här, hur ska jag klara av det här med min social ångest? Och ångest generellt. Och sen så har det varit så otroligt många grejer som måste fixas. Jag har ju häst, så att då har jag behövt pussla ihop med det. Vem som ska ha någon vilken dag och så vidare. Men jag har ju fantastiska vänner som hjälper mig. Och det är otroligt härligt. Och sen så finns det en kvinna i stallet som också ska hjälpa. Men helst vill jag ju liksom så här att någon som kan rida honom liksom tar honom så att han får motioneras. Så att det är i alla fall löst nu. Så att det är ju kanoners. Jag ska faktiskt alltså lägga lite masker nu under dagen. Det börjar lägga sig lite, men ni ser här att jag har haft liksom så här massa såna minifinnar utslag liksom. Och det är när jag äter mycket choklad. Har jag nu listat ut. För jag har ju gått och blivit en chokladälskare. Jag ska ta först den här. Jag kan ta länken här i beskrivningen. Alltså de här maskerna är grymma. Men det här är i alla fall en alltså mud mask med detox liksom. Så det ska jag börja med. Och sen har jag skrubbat bort all min bruna sol. Så att jag kommer kunna lägga ny. Så att den inte blir fläckig. Igår så var det mello. Och då hade jag över några tjejkompisar. Det var supermysigt. Och jag har ju gått och blivit alltså snack king. Alltså jag levererar på snacksfronten alltså. Så kolla på det här. Hur härligt ser inte detta ut? Det är de här rackarna, Lint, som har gjort det här på mitt ansikte. Men de är goda men farliga. Alltså jag måste säga, det här är lite roligt. Alltså jag är ju lite tramsig när det kommer till det här att jag måste så här, har jag med mig allting och den här ångesten. Så att häromdagen så satt jag och hällde över alltså massa olika produkter i alltså separata burkar och så. Men jag ska väl se. Här är så här ett mini-hårspray. Här har jag en heat protection mini, mitt shampoo, balsam, leave-in conditioner. Alltså förstår ni, jag är ju helt ja. Här var en liten ansiktsrengöring. En liten hårolja, mini sminkborttagning. Här har vi min toner. Och här har vi Chauiel, alltså, ja. Jag vet inte varför jag är så här, men... Och sen i framfacket här så har jag en parfym. Det är ju lite kvar, men den här är ju liten liksom. En deo. En glow serum. Olja. Jag har lagt över min morgonkräm i en sån här. Och lagt över kvällskrämen i den här. Ögonkräm, en till liten parfym, tandborste, en liten tandkräm och X-lash. Alltså jag har ju förstört mina fransar, ni vet, efter allt ståhej med lashlift. Så att, yes. Så jag tror jag har fått med mig allting i hudvårds- och hårväg. Mask 2. Det här ska vara en sån här lyft. En firm. Låter det bra? Du är gullig. Ja.
så jag kommer ju ha en resväska och sen så ska jag ha ett handbagage som kommer vara den här. Där jag liksom kan ha, jag vet inte, dricka och vara annat bös liksom. Och sen så ska jag ha en liksom mer handväska liksom. You know the drill. Och så här jag kan visa er. Jag har med mig här en mask och så är det ett filter också. Och sen här har jag en påbörjan till en liten necessär. Den här är liksom check och bara lägga ut på bandet liksom. Så att här har vi våtservetter. Important. Sen har vi en handsprit. En liten sån här spray. Och sen läppbalsam. Det här måste jag säga, det är det bästa läppbalsamet någonsin. Alltså det finns inget bättre. Det är från Forever Aloe Lips. Alltså detta har varit liksom mitt favorit läppbalsam i jättemånga år. Och det visar sig att det är min bästis morsas märke. Alltså, I had no idea. Men i alla fall, alltså, ja, superbra. Och tredje och sista masken är på. Och nu har jag en återfuktande mask. Så den ska bara få ligga på i evigheter, tänkte jag. Länka maskerna i beskrivningen. Här har vi min resväska. Då ska vi se, jag kommer inte nog, ja, nej, jag kommer nog inte sminka mig förrän jag har åkt. Så jag tänker att jag kan börja packa sminket och borstar och sånt redan nu. Eftersom att jag inte kommer använda det. Här har vi borstarna. Här har vi mitt smink. Och jag ska ju ha med mig min kamera. Och då behöver jag extra minneskort. Så jag har den här lilla grejen. Så här har jag ett minneskort. Här har jag fulladdade batterier. Och sen så här har jag plockat fram. Detta är en GoPro-väska. Men här brukar jag alltid ha mina såna här sladdar och ja. Sådana här saker helt enkelt. Här har jag adapter och laddare då för att ladda typ alltså mina hörlurar. Sen ska vi se, jag kanske plockar med mig min iPad. För jag har en sån lite mindre. Jag håller på och klurar ut alltså vad jag ska ha med mig för kläder. Och det tar ju sitt lilla tag att planera liksom så här, okej, vad ska jag resa i? Vad behöver jag för kläder helt enkelt? Jag tänker i alla fall att jag ska ha med mig två stycken, alltså lux, vad säger man, outfits för middag. För får vi feeling när vi landar i Palma att gå ut och äta så har jag en outfit till det. Och sen så har jag på G det jag ska resa i. Så att jag håller på nu, jag drog igång en tvätt. För att jag började tvätta två stycken t-shirtar. Och annat också givetvis. Ja. Men just de behöver jag ha med mig. Här har jag en tunnare jacka. Som jag kan ha mot kvällen där. Men bra, då är jag lite på väg. Då behöver jag kläder för Sverigeväder. För att jag kommer ha en hel dag i Stockholm på tisdagen. Men då behöver jag i alla fall några kläder. För att det är pisskallt i Sverige. Nu börjar jag äntligen bli klar med vilka kläder jag ska ha med mig. Och klockan är för 17:30. Alltså jag har halvt gått insane över det här. Men nu börjar det närma sig. Kär tid. Tada! Ska se om man kan bocka av lite. Vad är min penna nu? Har den ramlat? Ja, den har förmodligen ramlat ner där bakom. Kan vi bocka av lite grejer? Munskydd, läppbalsam, kamera, laddare, minneskort. Träningstights, topp, tunnare jacka. Tröja, strumpor, trosor. Väska, smycken, sminkborstar, löshår. Sminkförtagning, rengöring, serum. Hudkräm, shampoo, balsam, värmeskydd,
deo, parfym, hårborste. Ja. Gött. Det är nu dag 2 på den här vloggen. Jag gjorde inget mer igår som har med liksom att jag ska åka iväg att göra. Men nu har jag lagt på ögonbrynsfärg. Och igår så gjorde jag ju 2 stycken... Eller jag gjorde 2 tvättar. Ni såg väl en tvätt. För att jag behövde tvätta lite grejer. Mina såna här Nike t-shirts. Jag brukar gymma i de här. Men de är ju alltså så nice att ha på sig. Alltså så här, jag tänker... Alltså när jag reser med ett par träningstights liksom. Och chill bara liksom. Så här är jag den vita också. Så de ska jag packa ner. Eller ja, jag ska ha en imorgon. När jag åker. Det känns så sjukt att säga att jag ska åka imorgon. Kära någon. Idag så hade vi ett kortare möte där vi snackade igenom om jobbet jag ska göra där. Och att allt är under kontroll inför resan och sådär. Så det känns superspännande det här. Och det kommer vara väldigt nyttigt för mig att utsätta mig för den här typen av resa. För jag minns ju när jag skulle börja åka tåg ner hit och träffa Carl. Alltså det var det värsta jag hade gjort. Jag var så rädd i början. Men sen så kände jag ju efter ett tag, men det här klarar jag av. Och det kommer vara samma sak med det här. Det kommer vara liksom en bock i min personliga utveckling att jag klarar det här också liksom. Nej men nu börjar jag faktiskt bli redo. Jag blir redo. Jag bytte från den här för att jag ska inte ha min iPad med mig. Jag ångrade mig. Så nu har jag den här lilla. Där jag har mina IT-grejer. Och så har jag min kamera. Du kan få följa. Du kan få följa med, Kasper. Oj. Jag ska ta och stoppa ner kameran och så i my bag. Sen så ska jag också packa ner mina vitaminer och sånt. För jag har tagit dagens. Så då kan jag lägga ner det. Hoppas de inte tror att det är något annat än vitaminer. Vi får väl prova att stänga här då. Undrar hur mycket som får plats. Oj, hjälp. Nu får jag ta lite lint. Alltså det här kommer jag nästan kunna lägga på varandra, känns det som. Vad tror ni pojkar, kommer den gå igen? Jo då! Ska se hur spejsat det är i. Här har vi ju bra med space kvar ju. Det är inte jättetung heller. Imponerande. Jag fick av Karls föräldrar en sån här. Min alldeles egna. Där jag skrivit min info. Cute. Eller hur? Alfons. Snyggt! Och jag som har varit så otroligt stressad över det här då. Men nu känner jag att nu börjar jag ro det här i hamn så att säga. Men ni ska följa med på den här resan. Och i den videon kommer ni få reda på vad det jag ska göra för spännande. För jag visste inte om jag fick säga än och så här. Men nu vet jag så att stay tuned för det. Det kommer bli hur fett som helst. Lita på det. Men nu har jag packat klart i stort sett liksom. Och ja. Nu återstår bara resan imorgon till Stockholm och sen vidare till Paris. Hur ska det gå? Men hörni, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Jag önskar mig lycka till att jag inte får en panikattack stup i kvarten av att resa själv. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!